Jag vet inte vem jag ska spela. Jag vet inte bara. Jag är som en labyrint. Ser du mig? Japp. Alla typ står på bin för jag är så epic. Oj, hjälp. Jag gömde mig. Bra. Nej, jag dog för... Alltså, det stammar från min mun så lär jag svära. Alltså, från min mun bara... Plupp! Tack till dig, det var jag som räddade livet. Det var faktiskt jag. Wow, Manberry Pig. Det är ingen... Bara du röstade på dig själv. Nej, det var inte jag. Är det sant? Nej. Men nu dog jag! No. Jag blev tokig! Var nej? Att jag dog? Mm. Ja! Ja, jag hittade! Och hämnas på sniper! Jag ska bli sniper! Jag kom hämna på sniper! Och jag hackade lite. Det bara, när du tog din med såhär issköld eller vad det är. Så bara, tsch, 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 så. Nej, nu dog jag. För din skull.